Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Marvel Super Heroes. I förra avsnittet så tog Green Goblin den kosmiska kuben, så nu är det upp till Black Widow och Hawkeye att ta sig till Oscorp och förhoppningsvis hämta tillbaka den. För inte kan Green Goblin sitta med den där kosmiska kuben alldeles själv. Vi ska hitåt. Hitåt? Eller hitåt? Ah, är jag... Är jag helt fri från... Vänta. Okej, jag ska inte göra någonting med dem. Nej, visst är det inte det. Okej, Hawkeye. Nu springer... Ah, titta här. Vi har ett Coulson-hologram som visar vägen. Vi ska hitåt. Vi tar den här vägen. Agent Coulson. Hit ska ta oss. Just det. Hawkeye hade explosiva pilar. Då skjuter vi på den här. Tick, tick, boom. Wow, vilken smäll. Vilken rackars smäll. Ja, du kan sluta ge mig de här tipsen. Jag förstår vad jag ska göra. Här ska vi skjuta en pil. Där ska vi skjuta en pil. Och sen ska vi... svunga oss över hela vägen. Åh, hej! Sådär. Kommer Black Widow nu? Okej, jag ska inte ta mig upp dit alltså. Nähä, okej. Då springer vi den här vägen då. Wow, här är mycket elektricitet. Det struntar... Ajabaja. Okej, Black Widow, my god. Varför följde hon inte med för? Det var ju orimligt. Åh nej, du skulle bara våga. Hon vågade. Hon vågade. Alltså det här är ju inte svårt. Det här är ju enkla saker. Sure, you want me to pick up your dry cleaning too? Ah, jag kanske ska ta mig upp där ändå. Eftersom att jag inte kan gå den här vägen. Och såvida inte Black Widow har någon form av... Alltså hon kan... Nej, det där funkar inte. Då kanske jag ska spränga någonting. Kan det vara så? Vi byter till Hawkeye. Ajabaja. Okej, då testar vi här. Nej, ingenting att spränga där. Då ska vi upp. Då är det så. Då ska vi upp hela vägen. Måste vara så. Hoj, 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 hoj. Okej, det känns ju väldigt tydligt att jag skulle hit. Ah, titta, har vi en kontrollpanel? Var är Black Widow? Ah, hon står här nere. Till och med gömd. Nu får du hoppa fram. Håller på lika kul att gömma på det viset. Kan man ta de här glasögonen? Nej, kan man inte. Det hade varit lite kul om man hade kunnat plocka på sig ett par glasögon. Ett par typ tokgula eller chockrosa briller. På Black Widow. Kan man ta henne på allvar då? Det kan man säkert göra. Så. Här ska vi ändra... någonting. Så. Och så. Så. Ingen ström. Då blir det ingen ström på dem. Ska det finnas någonting här nere som jag vill ha? Kanske. Alltså det här är ju... Det här känns lite grann som ett så här sekundärt uppdrag. Jag är som inte ens på ett uppdrag egentligen. Jag är mer bara springer runt i staden. Sådär. Ska ta öppna upp grinden här. Egentligen haka ju Black Widow. Borde kunna bara volta över det där. Här ser jag en grej som ska gå sönder. En liten Iron Man. Visst var det en Iron Man? Det var det. Och jag fick ingenting. Inte ens ett jota. Vad i hela friden? Ah. Det här fixar Black Widow. Tar och gör sig osynlig. Sen springer vi in. Då drar vi spaken. Så tar vi oss in i Oscorp. Extremt dåligt säkerhetssystem. Det är det faktiskt. Ja, man kan ju tänka sig att de borde haft ett lite bättre system på ett sådant ställe. Oscorp Buildings High Security Perimeter, Norman Osborn's labs undertake secretive research into radical new chemical and genetic technologies. Hemlig forskning på Oscorp. Norman Osborn. Han är ganska smart ändå. Galen, men smart. Mest galen. Oh, där har vi Spider-Man. What took you so long? Han bara stött och tryckt på knapparna medan han väntar på Hawkeye och Black Widow. Det kanske han har gjort. Typisk Spider-Man. Typisk Spider-Man. Alltså, Green Goblin är så frukt. Alltså, han är så rolig. Vänta, va? Hålla på med. Okej. Vart gömde han dem där då?
Alltså, okej. Okay. Han stänger in oss. All right. Det var väl ganska väntat faktiskt. Don't worry, the goblin will be waiting for us. Jaha, vi ska fight. Men, ska vi fightas med den här? Wow, vilken smäll! Den där var nice. Den var trevlig. Men, ska vi förstöra lite saker här? Det hade varit ganska trevligt att få lite pengar. Det har ju kommit en hel del kommentarer om att jag kommer behöva ganska mycket pengar för att låsa upp Deadpool. Och det vill jag ju göra. Det kommer jag göra. Inte bara vill, jag kommer låsa upp Deadpool. Hallå, det är ju Deadpool liksom. Vad annars? Varför? Okej, du ska inte gömma dig. Sluta. Sluta med det. Stop it nu. Stop it nu. Den här kan hacka. Okej. Vad ska jag göra? Var det där? Var det rätt? Jag vet inte vad jag gjorde. Vad skulle jag hålla koll på efter? Jag har ingen aning. Spiderman, du kan ta det här. Den där vill jag ha. Så. Whoop. Hoppar vi ner här. Jag vill vara Spiderman. Jag tar Spiderman. Jag tycker han är lite coolare. Nej men titta här med alla pumper. Det är bombpumperna som Green Goblin skickar iväg. Ska vi fightas nu eller? Ja, det ska vi göra. Självklart ska vi göra det. Spiderman. Ja, sådär. Alltså den där attacken är så sjukt nice. Det är helt galet. Bara näta fast dem och sen så svunga runt dem som jag vet inte vad. Vi gör med så här. Prylar. Och här. Behöver inte använda ditt spider sense nu. Spiderman. Vi kan så sönder de här. Det kanske finns något jag ska bygga. Eller inte. Ah, titta här. Hakai. Skjut på den. Här har vi grejer. Tick, tick, boom. Nu fick jag... Ah, jag ska bygga en terminal. En till terminal till... Till... Black Widow. Black Widow. Så är det. Här vill jag ha... Tre pilar. What? Det var en trevlig attack. Okej. Okay. Jag kan alltså inte ta mig in dit. För jag vill ha minikittet där. Men det kommer jag inte kunna komma åt. Eftersom att jag inte har den som ska vara där. Oscorp. Säkerhetssystem. Okej. Okay. Vänta. Var det... Aha. Är det så där? Nej, nu är det fel. Nu ser jag ju. Röd. Gul, blå. Ah, jag hade bara tur förra gången. Röd, gul, blå. Så. Alltså ibland är jag så sjukt uppmärksam. Ironiskt. Ironiskt uppmärksam. Nej, jag... my god. Kom han bakom oss? Spännande. Det var liksom inte en... Ah, det är guldklossar. Jag förstår. Men vänta nu, här ska vi ha Spiderman. Spiderman. Så, ta nu. Och fixa. Alltså han är stark. Är det lite fight mot Green Goblin? Wow, vilket hologram. Kolla vad sur han är. Jättesur. Aj, nu sprängde han mig. Vilken rackare, här vill jag Hulk också. Ja, jag vet att det är Hulken som ska ta den där. Men... jag måste ju kunna... Jag kanske bara ska skjuta på Green Goblin. Men herregud. Jag tappar ju alla mina pengar när han håller på att skjuta på mig på det där viset. Vet du vad jag tycker om det? Tycker inte om alls. Så, det räckte med en... En liten splutt. Nej, det har vi Deadpool. Hejdå. Vi ses snart. Eller om extremt... Ja, vi lär nog synas igen, men alltså jag vill ha Deadpool. Jag vill ha Deadpool. Det som är så himla synd är att när man väl har låst upp Deadpool, då har man ju i princip spelat klart hela spelet. Det hade varit så nice att få spela... I och för sig, man kan ju spela freeplay igen, men det hade varit riktigt nice att spela... Spela nya banor med... Eller som Deadpool. Deadpool? Jag hade varit nice att spela som Deadpool. Det hade faktiskt varit. Jag tycker Deadpool är cool.
Den där ska vi slå sönder. All right, kan ta och flippa på den. Ta våra andra hjältar sig upp. Black Widow och Hawkeye. Hawkeye, du, nu ska du använda, nej, Hawkeye. Det är Hawkeyes pil. Hawkeyes pil. Smäck. Här tar vi oss upp. Nice. Ska du stå? Ja, ja, titta. Det här funkar. Det är inte bara Spider-Man som använder det där. Det är faktiskt Hawkeye också. Åh, nej. Nu har du blivit bort dig. Alltså, jag tycker ju Spider-Man är lite roligare. Då väljer jag Spider-Man. Det gör jag faktiskt. Kolla när han hoppar. Han hoppar som en riktig akrobat. Fråga mig om du kan. Hör du, det är en sak ska du ha klart för dig. Det kommer jag göra. Alltså det är, jag tycker det är jätteskön alltså, combo, eller fighting combo attacker. Det är roligt när man inte liksom bara gör samma sak hela tiden. Att det händer lite nytt. Den här, det såg ut som att man skulle kunna stå på den. Men jag kanske ska ha den till någonting. Spiderman fixar här. Jag skulle kunna ha Hawkeye. Nej, den här kan du inte ha Hawkeye på. Jag måste nog ha bättre Spider-Man på den här. För att han använder två. Jag tror inte Hawkeye ska kunna fixa den. Men Hawkeye ska definitivt fixa den här. Boink! Tick, tick, boom. Ska Black Widow göra någonting? Eller ska hon bara hacka? Här behöver vi ha Thor. Vad finns det här inne egentligen? Åh, en lilla kloss. Det finns säkert någonting här inne som är intressant som jag vill ha. Och här då? Ah, här ska jag mindcontrolla någon. Jag har ingen av mina hjältar nu kan ju mindcontrolla. Här ska vi ha faktiskt Black Widow. Eftersom att hon ska göra sig osynlig. Annars tar vi oss inte igenom. Detta extremt superduper säkra system. Nu får du hoppa. Kan hon inte hoppa när hon är osynlig? Nu måste han välka ner, eller? Ja. Ah. Spiderman! Spiderman! Whip, whip. Ah, kom igen nu. Kosmiska kuben. Åh nej, de har sett mig. I'm sorry, but you three don't seem to have the proper visitor passes. Alltså, vi har ju i och för sig inte några besökspass. Vi smet ju in. Jag tror att Green Goblin är nog... Nej men Stanley! Åkte vi i en badring. Jag tror att Green Goblin är lite... Lite rädd för Dr. Doom. Checkpoint. Okej. Okay. Här kan vi hälsa under. Här. Den kan vi inte sända. Ah! Nu kommer... Den kommer sprängas. Motorn kommer sprängas. Nej men vänta nu. Här. Här ser vi någonting. Den ska sprängas. Då kanske jag får en till... Ah! Ett kylskåp. Så att jag kan bygga, vadå? En trappa. Stege. Inte trappa, det är en stege. Det ser ju alla. Nice att den bara flippade ut sådär. Vill jag gå någon annanstans än hit? Det tror jag inte. Här är en sparpunkt. Någonting som jag har märkt faktiskt, det är att... Venom. Så sjukt nice. Riktigt nice. Alltså de bara slänger in liksom spännande karaktärer så där hela tiden. Det jag skulle komma fram till är att det känns som att de här banorna är ganska, de är ganska långa. Vilket inte egentligen är ett problem. Och här har vi symbiotes. Vilket inte är ett problem alls. Det är enda, förutom det finns en nackdel, det är att avsnitten blir väldigt långa. Men det gör ingenting för mig. Men jag vet att det brukar oftast uppskattas att avsnitten är lite kortare. Hellre ett 20 minuters avsnitt än ett 40 minuters avsnitt. Om man tittar på statistiken. Hej kompisar! Trevligt att ni kom hit. Nej, Spiderman. Klart att det är Spiderman. Alltså om jag... Vänta, nätar jag Black Widow? Om det blir fight med Venom, vilket jag hoppas att det blir. Då är det ju Spiderman som är the go-to guy, så att säga. Här hade vi sönder massa saker. Jag tror att jag inte tagit tillräckligt mycket pengar, eller som jag borde ha kunnat göra. Faktiskt, så därför är det viktigt att jag tar pengar nu. Här inne har vi en massa smet.
Åh, vad finns här? Här måste det finnas något spännande. Det är mest bara klägg här. Nej, det här är inte spännande. Det där gör ont. Är det här Venoms sovrum? Det kanske det är. Vi går därifrån. Det är lite kletigt. Lite äckligt. Men bara lite. Där vill jag ta. Kan jag ta mig igenom här? Nej, kan jag inte göra. Jag ser att Hawkeye ska använda sin pil och båge. Sin lilla pil och sin lilla båge. Termen blåklosten tar vi. Kan skjuta på den där också, bara för sakens skull. Bara för att det kan. Så, då tar vi joink. Och så joink. Oscorp-skylten är nere. Spooderman ska använda sitt spoodersens. Okej, okay. Nu ska vi kolla. Kan Hawkeye köra både den? Nej, det kan han inte. Det kan han inte. Då struntar vi det. Hawkeye, då får du strunta i det. Spider-Man fixar. Det är mycket klägg här uppe alltså. Undrar vad herr Norman tycker om det. Att Venom har varit här och stöka ner. Den kan jag inte hälsa sönder. För då? Är det bara för att jag ska hoppa på den här? Där. Jag tror inte att jag ska dit än. Jag går ta den här våningen först. Wow! Alltså det är som att skära smör med en varm kniv. Whoops! Okej. Skjut på den då. Ska du sitta fast där nu, Spider-Man? Jag vill gärna ha... Ah! Klossarna. Den där vill jag också skjuta på. Vad händer om jag skjuter på den? Får någonting då? Det fick jag inte. Lite taska tycker jag. Har jag redan fått någonting? Kanske en Stanley. Var har vi Stan? Stan the man. Han borde ju vara här någonstans. Jag har inte hört hans ropa på hjälp än. Han har säkert fullt upp med att åka åka i rör med vad heter det? Vad var han åkte med? Ah, titta här ska jag ha vännen. En badring. Det är det han ska ha. Det är det han gillar. Det är det Stan Lee gör bäst. Förutom allt annat han är bäst på. Kan det göra någonting? Nej. Jag måste ha vännen. Jag måste ha en vännen. Ta oss upp här. Här skulle jag i och för sig kunna ha vännen när han är stor. Till sparpunkt behöver jag inte. Nej men titta! Här kommer ni. Återuppstådda. Jag tänkte, inte från det döda, men från kletet. Vill du klet? Här! Smaka kletet. Nej, för guds skull, smaka inte på det här. Vad man än gör. Det här är ingenting att smaka på. Definitivt inte. Här uppe har vi någonting spännande. Som man inte kan skjuta på. Som man inte kan skjuta på. Jag tror jag måste gå och hämta de andra kompisarna. Det är lite synd att de inte följer efter. Det borde de faktiskt göra. Att AI:n inte... Ah! Telekinetic powers. Vilket jag inte har. Jaha. Vad mer då? Där uppe behöver jag ha en Black Widow. Nej, jag måste ha Black Widow där. Det är inte en sparpunkt. Det är inte en sparpunkt. Men står du här nere alldeles själv? Vet du vad? Jag litar inte på att ni fixar det själva. Alltså, de borde följa med. Alltså, de har ju fri väg. Så det tycker jag är faktiskt lite synd att de inte hänger med. Ah! Nu ska vi kunna skjuta på de här. Vi ska hoppa på den här grenen förmodligen. Så. Ah, titta. Hawkeye. Snälla gänget. Kan jag bara hoppa upp? Ni har liksom... En sak att göra. Och det följer med. Kan man skjuta flera samtidigt? Klonk. Klonk. Det kan jag göra. Och så tar vi klonk och klonk på den här. Klonk, klonk. Sen är det nog Black Widow som ska ta sig upp dit faktiskt. Jag tror att vi struntar i Hawkeye. Vi struntar inte i honom. Men han ska inte hänga med än. Han får hänga med sen. Så, hoppade hopp. Och... Hi! True Believer! Excelsior, det är helt fantastiskt. True Believer, det är nice. Då behöver vi inte ha fokus på pengarna längre. Fast egentligen behöver jag ha fokus på pengarna. Kliver näsa. Egentligen behöver jag ha fokus på pengarna, för jag behöver ha massor med pengar. Massor.
gastronomiskt tänkte jag säga. Jag menar astronomiskt mycket pengar. Gastronomiskt mycket pengar. Det kan ju vara en grej också att ha gastronomiskt mycket pengar. Men ja, men det får vara så. Klättra upp här. Är det någon utav er som kommer följa med nu eller? Sesam, öppna dig. Nu missade vi vad Black Widow skulle säga där. Checkpoint. Är det en sparpunkt? Visst är det? Ja, det är det. Men jag vill inte spara nu. Jag behöver inte spara. Jag behöver inte spara. Pengar, pengar. Alltså, jag kan inte låta de där pengarna vara. Åh! Det här ser ut som en fighting arena. Kan det vara? Kan det vara så att Venom kommer komma och hälsa på? Venom? Nej, men inte ner i plurret. Äckelplurret. Spider-Man. Du får skärpa det. Här uppe har någonting. Klang. Så har vi någonting där. Klang. Och så har vi... Där har vi Venom. Okej, det var inte en fighting arena. Jag ska bara... Han gick och gömde sig. Lille fig. Det här ser ju verkligen ut som att man skulle... Det ser verkligen ut som att man skulle kunna fightas med Venom här. Det kommer från de här... burarna kanske, eller fängelsehålen eller vad ska man kalla det? Att det kommer symbiots därifrån. Jag tar mig inte igenom där. Den här måste jag ta och skjuta på. Ska vi skjuta på den här igen kanske? Det kan det vara. Är det en grej? Jag tror inte jag får några delar från den där. Eller? Det droppar mest på pengar. Men här, inga delar. Det är ju jättekonstigt. Varför då? Här då? Nej, inte det heller. En blå peng. Alltså jag kan ju liksom inte låta bli att ta den blå pengen. Okej, kom igen nu. Jag vill ta mig in här, men det gör jag inte. Jag måste nog ha en Venom för det. Åh, titta här uppe i taket. Spider-Man. Yank. Jag vill ha den blåa. Den blåa. Så. Alltså det är så nice när han bara svingar sig runt. Jag gillar det. Jaha. Skulle vara hissan. Jag trodde inte de här skulle kunna gå hissander. Men ja. Chi fick jag. Så fel man kan ha. Åh, titta där har vi en till sån bubbelpöl. För Venom. Jag måste ta dem här. Spider-Man. Ska jag måste strunta dem här? Hur kan du... Vänta. Så. Hopp, hopp. Vi tar den blåa, sådär. Pang! Nu händer det mycket på en som är igång. Men det gör ingenting. Nej, men sitt inte fast nu. Okej, då byter vi karaktär. Spelets sätt att säga... Byt karaktär! Du måste spela med de andra hjältarna. Även fast jag tycker Spider-Man är klart coolare än Hawkeye och Black Widow. Så är de ju fortfarande riktiga Avengers. Superhjältar. Och coola ändå. Här finns det delar. Vad blir det då? Ah! Haka jag ska fixa. Oh my god. Oh my god. Tredje gången gilt. Så, Black Widow. Är hon den enda som kan gå här utan att åka ner och bli halvt om halvt devoured, uppätens matsmältningssystemet. Venoms matsmältningssystem. Ska vi hoppa upp här? Vem? Nej, det kommer ju vara Black Widow antar jag. För du kan inte använda den här. Nej, det är det inte. Jag förstår inte varför... Jag förstår inte varför Haka inte kan använda sig av den här terminalen. Haka är ändå smart. Och han skulle definitivt kunna fixa det här. Vi ska koppla ihop de här. Så där. Allt är fixat. Power restored. Nu flyr han igen. Han hade bara gömt sig i garderoben. Men nu är det en massa figurer här. Varför såg man inte de här tidigare? Det där är ju i princip... Det kanske är fight där ändå. Lite lustigt att det var ju typ det jag sa.
att det skulle... Nej, men Spider-Man! Skämtar du med mig? Hörde du, vakna nu. Spoderman. Så, kom igen nu. Chip-shop. Chip-shop. Kan man skjuta här då? Nej, ingenting. Okej. Okay. Chip-shop. Hej ho. Okej, okay, ska ni bli utsläppta? Jajamän! Hej på det! Nej, inte alla. Jo, nu kom de. De var lite, lite sena, eftersläntade. Men det gör ingenting. Så, smuck! Alltså, den är så nice den där. Alltså, Hawkeye, han är bra geist i bra geist. Han hade bra svung i sin höger och vänster. Han är taggad. Taggad på fight. Och vet ni vad? Det är också. Hej på det. Också taggad på fight. Wow. Vad många som kom. Wow, vad många det kom. Det här var nice. Black Widow, nu får du göra en snygg combo. Oops, ja, det fastnar du. Ja, då byter vi. Då tar vi Spoderman. Var tar vi Hawkeye då? Hawkeye, du måste också göra någonting. Du måste också visa det på stiva linan. En sharp shooter. Smäck. Klonk. Bra, tack. Okej, då tar vi det sista. Black... Nej, men titta! Kommer ännu fler. Ah, är det så att det bara kommer komma fler och fler gubbar? Vänta, tog han fast honom med pilbågen? Det är typ... strö på honom, eller? Jag vet inte vad. Här är en massa skräp. Men det gör ingenting. Jag känner mig lite grann som en städpatrull när jag kommer här och gita på saker. Gitt! Här inne var det också folk. Hallå där! Kom igen nu. Hawkeye, ta fast han. Nej, det vill han inte. Då struntar vi det. Ah, jag ska stå på den där. Trevligt. Ställde inte jag mig på den förra? Kanske inte gjorde. Ja, alltså wow. Det var supertydligt att så här skulle du göra. Ställ dig på den här. Där har vi en sån liten prutt. Den kan jag inte använda. Jag behöver ha någon som har värmestråle. Eller laser. Det är i för sig värme det också. Black Widow. Ställ dig på den här. Och sesam, öppna dig. Alltså jag hade ju velat haft en fight med... Eller fight mot... Eller med... Venom på den här arenan. Det här känns ju verkligen som en fighting arena. Tycker jag. Ja, man kan inte få allt här i världen. Pengar, pengar, pengar. Spoderman. Gör din grej. Okej. Okay. Kan skjuta på den där. Wow! Allting är sönder. Där är vi ett kassavall. Det är någon som är där inne. Nej! Okej, okay, det var grejer. Jag trodde att det skulle vara... Att Venom skulle komma fram där. Vad bygger vi här då? En torktumlare. En tvättmaskin. En... Vad är det här? Nej! Vänta, är det en musikspelare? Det är en högtalare. Är det? Okej. Okay. Alright. Då kör vi lite dubstep. Jag tror att det kanske är det som är liksom det värsta för Venom. Det är dubstep. Åh, titta här. Här har vi såna tankar där de ligger och... inte myser. Det gör de definitivt inte. Nu ligger där och våndas. Skulle behöva rädda dem. Nej, jag kan inte förstå dem där. Nej, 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 Stan, nej där! Inte där. Där ligger Stan! Åh, tusan. Jag hade trott att du skulle kunna få hjälpa Stan. Jag vet att du ligger där. Jag vill hjälpa dig. Men jag kan inte. Okej. Okay. Ska jag få fighta som märker det? Så sjukt nice. Eller inte. Bara när så kommer det vara nice. Jimmy. Oh my god, så coolt. Venom, I'm coming for you. Alltså Spider-Mans alltså webbskjutare, den är ju riktigt kraftig. Det är som en smäll. En plöt, sen är det godnatt för allihopa. Det är helt galet. Helt crazy. Vad hade vi där? Var det en snygge? Nej, det var en sån symbiot snubbe. Vad har vi mer här då? Ingenting. Okej. Okay. Här ska du spränga. Nej, inte du. Inte du. Hakar ska vara. Ska spränga här. Kontrollerna ska tick tick boom. Så. Då har vi... Ah, titta.
Spiderman. Spiderman. Ah, okej, okay. Jag ska inte göra en dubbel. Jag ska göra en singel. Nu fixar jag den där. Nej, han tar dubbel. Jaha, spännande. Vad spännande. Men är det inte dags för lite Venom fight nu? Det tycker jag. Det känns som att nu har han sprungit runt och lekt tillräckligt länge. Jag vill se Venom. Eller jag har ju sett Venom, jag vill fightas mot honom. You know, for a totally legitimate and unsuspicious office tower, this place is surprisingly disgusting. You said it. I think that's all. Nice. Där har vi han. No. Alltså det är så mycket klet. Det är så mycket klet. What a tangled web we weave. And Spider-Man, our rejector. You brought along a few friends for us to play with. Alltså Venom är så cool. Venom är så sjukt cool. Men okej, var stannar han nu där eller ja okej, jag ser att vi ska bygga ihop någonting. Vi tar bort de här hans små minions eller vad man ska kalla dem. Symbiote minions. Okej, vi bygger ihop nu ett ja, självklart. Det är en bärsprängare. Med ett kassettband. Det var inte igår. Är ni med att dubstep? Det här gillar jag inte. Det här blir galen. Kan vi slå nu? Ah, titta. Nu tar vi det. Smäck. Okej. Han sparar mig till sist. Jag känner lite grann som en efterrätt. Fast det vill ju vara huvudrätten. Herregud. Black Widow. Wow, wow, vilken akrobatisk combo. Okej, där har vi någon. Ska vi ta och skicka in Black Widow där? Här ser jag någonting som Hawkeye ska skjuta på. Eller Spider-Man skulle i och för sig kunna använda sina webbskjutare där. Till den också. Vi går runt här. Ta peng. Man fick faktiskt True Believer ganska snabbt. Nu när jag tänker efter. Det brukar ofta vara att man får det precis innan man har avslutat banan. Det verkar bara komma fler och fler gubbar. Så jag tror att jag får nog dra i den här. Åh, titta. Du ska plocka fram nu. Vad har vi här? Varför har Spider-Man satt sig fast där? Okej. Okay. Ja, det spelar ingen roll. Vänner med hans... lite halvmysiga tentaxlar. Halvmysiga, inte helmysiga. Hörru Spider-Man, nu får Haka ta och visa lite grann här. Ska bara skjuta på honom. Wow! Det är eld. Jesus! Den är galen. Ta och skjuta. Har han ett hjärta kvar nu? Är det så? Jag verkar ska kunna ta mig upp där. Okej, okay. Spider-Man. Nähä. Kan vi ta oss upp? Så, upp. Så. Här. Hoppar vi ner. Inte fastna nu. Inte glitcha fastna. Okej, okay. Du vill göra lite en liten show av det hela. Det förstår jag. Ja, ah, där har vi den perfekta. Den är nice. Jag gillar den. Aha, nu har Venom hoppat dit. Jag kanske inte skulle hit. Det kan vara så att jag behöver ha en karaktär här som jag inte har. Det är inte omöjligt. Nej! Sjukt nice. Okej. Okay. Men herregud vad det kom många här. Alltså det tar aldrig stopp. Okej, okay, ska vi bygga då? Spider-Man. Nej, jag kan inte bygga. Jag måste ha... Ah, tusan. Jag måste ha en annan karaktär. Då kör vi Spider-Sense. Och sen så tar vi... Nej, får jag inte använda B. Då kör vi manuell. Gamla Bettan. Manuell, gamla Bettan. Vad får vi bygga den här gången då? Okej, Hawkeye, du får bygga. Där är någon form av... steg! Det är en klocka.
En kyrkklocka, typ. Ish. Klonk. Vi är en tokig. Smäck! Nu blir han ett med pölen. Ja, just det, Green Goblin. Jag hade helt glömt bort Green Goblin. Ah, den har stuckit. Fegisen. Men stack han i sin pumphelikopter? Anti-goblin arrows. Legolas, va? Homework, explain to my girlfriend why I am always, always leaving her waiting at coffee places. I mean, my life is really hard. Okej, okay. De lyssnar inte på. Spider-Man away. Okej, okay, banan avslutad. Nice, level complete. Jag hade nästan hoppats lite mer på fighten med Venom. Men det var kul att de slängde in Venom sådär. Bara från ingenstans, totalt oväntat. Det var nice, jag gillar det. I like it a lot. Wow, det här avsnittet blir ganska långt. Men det så är det. Det är bra att det är längre banor, det gillar jag verkligen. Men för just inspelningen skull så hade det varit bättre om det hade varit typ 20 minuters avsnitt. Och jag vill inte klippa mitt i banan, det vill jag inte göra. Vad ska vi hitta på i nästa avsnitt då? Green Goblin har klossen. Nick Fury är furious. Tell me you found something. Ah, nice Iron Man. Oh. I've gone through some of my space data about that Silver Surfer we encountered. He was filthy with power cosmic. Vad är Hulken? I was afraid of that. Det där är inte hans grej. Silver Surfer's power signature from that mystery ship. Looks like they landed in Latveria. Oh no, Dr. Doom. That means Dr. Doom. Sir, we have a break-in at the raft. Iron Man, Hulk, you're up. Okay, sir. We'll get right on. Okay. Vad ska jag göra nu? Nej! Han gav en kopp kaffe. Eller ett kopp te. Jag trodde han skulle nita. Men alltså det här. Om jag förstår det här rätt. Så Hulk, då, i nästa avsnitt. Då ska vi spela som Hulken och Iron Man. Och ta oss till superfängelset Raft. För tydligen så händer någonting där. Det ser jag fram emot. Och jag får ta mig dit själv också. Vad spännande. Mycket, mycket spännande. Mycket roligt. Vad har vi här för butik? En souvenirshop. Nice. Det här var inte dumt. Här skulle man fått gå och shoppa. Ja, spännande. Ska följa den hologram eller Coulson hologrammet mot nästa äventyr. Vi ska ta oss till Raft, jag antar att det är så. Och sen ska vi. Det måste vara så att alla skurkar som sitter på Raft blir utsläppta. Det måste vara så. Jag hoppas att det är så. Är det så eller inte? Det får vi helt enkelt ta i nästa avsnitt. Men tack för att du tittade på det här avsnittet. Glöm inte bort att lämna en riktig hjältetumme upp. Skriv en kommentar. Och om man inte prenumererar på kanalen med Stashtick så tycker jag att man ska göra det så man inte missar någonting här på kanalen. Man får jättegärna att klicka på den här bjällaren också så man får en notis när det kommer en ny video. För det är ändå två videos om dagen. Det är helt galet. Vad mer? Jo, kolla in våran Instagram. Finns länkad nedanför i videobeskrivningen. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång. Det är jag som Pattan. Hejdå!